hope you get to hear me now. Hej allesammans och välkomna till en ny video här på kanalen. Idag så ska jag dela med mig av era sjuka hemligheter som ni har delat med er till mig. Alltså min inkorg var full med skrämmande hemligheter. Alltså det är helt sjukt vad ni bär på för hemligheter. Vi kan gå in mer på dem lite senare. Men innan vi drar igång den här videon så är du ny. Glöm inte att trycka på prenumerera och den lilla ringklockan notifications button. Så att ni får notifikationer när jag lägger upp nya videos här på kanalen. Valinlea heter jag på Instagram. Följ mig jättegärna där. Och mina barn har även Instagram. Elvin.Liam. De är faktiskt ganska populära, så missa inte deras fina bilder. Dagens fråga kommer ifrån Michal, alltså jag vet inte riktigt uttal. Men han undrar om jag sitter ner eller om jag står upp när jag filmar mina videos. Det kan ni gissa allt. Jag sitter ner. Så att jag sitter ner när jag är här i Sverige och filmar. När jag är i Etiopien står jag alltid upp. Men jag liksom, det är väldigt provisoriskt, jag sitter ju här i köket. Så att ja, sitta ner var det bästa som... Eller min bästa lösning helt enkelt. Vill du hamna på dagens shoutout, kommentera en annorlunda fråga som jag kan svara på. Eller jag, här är jag inte där. Kan svara på en kommande video. Så ja, då är vi igång med dagens video på en gång. Okej, de här hemligheterna, alltså jag har fått otroligt mycket liksom sexhemligheter, snuskiga hemligheter som jag helt enkelt inte kan ta upp. Jag kommer ta upp några av dem, men inte alla. Alltså vissa är så detaljerade och vissa är helt sjuka som bara inte går att nämna här på min YouTube-kanal. Men jag har tagit med något och varierat och försökt blanda så gott jag har kunnat och fått med de roliga, eller vad man ska säga. Men vi drar igång med första hemligheten och det är en kille som idag är 17 år gammal. Han jobbade när han var yngre på en kiosk och där på den kiosken så ja, jobbade han ensam för att vara en liten kiosk. Och varje dag så smugglade han ner lite pengar i fickan från kassan. Det här var ungefär 2-3 år sedan. Så att han smugglade ner lite pengar. Varje dag tog han med sig lite godis, lite läsk. Men ingen upptäckte det här. Jag tror han jobbade kvar där i 2 år och gjorde det här varenda gång han jobbade. Han jobbade inte varje dag, men det var mer helger och kvällar ibland. Så att ingen upptäckte det och det var hans lilla hemlighet. Den här killen började redan i 7 års ålder att röka. Den här killen har föräldrar som röker och han liksom fick för sig att jag ska testa mina föräldrars cigs. Så han tog alltså ett cigarettpaket från hans mamma eller pappa och började norpa lite då och då och började röka. Alltså vid 7 års ålder. Och det tragiska är att nu 8 år senare så är han fortfarande fast i rökträsket. Han röker dagligen. Och alltså gud, jag vet inte vad jag ska säga. Det här är bara så här, det är hemskt. Alltså usch, snälla du där ute. Om du klarar av att sluta så gör det snarast, för det är det sämsta du kan göra för din hälsa. Nästa hemlighet kommer från en tjej som idag är 16 år gammal. När hon var 13 år och liksom var ofta över hos sina kompisar, hon sov över och hon hade någon sån typ en ande i sig som hon beskrev det i mejlet, en ond ande som bara tog över henne. Liksom hon ville förstöra. Hon ville förstöra smink och produkter som hennes kompisar hade hemma. Alltså inte så att de skulle förstå att det var hon, men hon ville gärna typ ta en pincett och trycka i en ögonskugga som blev helt liksom pudrig, eller typ så att tömma schampoflaskan i toaletten, förstöra grejer helt i onödan. Hon säger det, hon visste inte varför, men det gjorde jag och det kickade liksom igång mig. Jag låste in mig på toaletten eller smög runt och gjorde saker i hemlighet. Det är hennes djupaste hemlighet som ingen annan än vi här på kanalen vet om nu. Okej, nästa hemlighet kommer från en kille som idag är 16 år gammal. Och det här skedde, som jag förstod av mejlet, skedde det här nu i somras. Han jobbade på ett sommarjobb och jag vet inte om det var i början eller i slutet av perioden. Men han blev i alla fall avskedad. Och hur han blev avskedad var ganska sjukt. Han hade pratat med sin flickvän och de hade kommit överens om att de skulle ligga på kvällen. Och han hade gått och haft bånge hela dagen. Och liksom varit upphetsad eller vad man ska säga. Han jobbade och jag tror han hade jobbat 2 timmar och det var 3 timmar kvar. Eller så var det tvärtom. I alla fall. Då kunde han inte hålla sig. Så han gick och mellan... Alltså jag vet inte, jag ska förklara här på ett bra sätt så att det här inte låter för äckligt. Men han gick där ingen såg och tog på sig själv. Och mitt i allt när han sitter där och gör det så kommer hans chef.
Och hans chef ser att han tar på sig själv. Han dras in på kontoret och får kicken på en gång. Han blir avskedad på en gång. Och han säger, det är det pinsammaste och min största hemlighet. Kan ni fatta, så sjukt. Här är en annan sjuk grej. Den här 15-åriga tjejen jobbade på en restaurang. Och hon jobbade extra. En dag så fick hon bara för sig att hon skulle spotta i en av tallrikarna. Alltså spotta på maten. Och det här är alltså sant. Hon spottade på maten, liksom inte framför kocken, men typ så att ingen såg. Jag vet inte hur det gick till. Men sen gick hon och serverade maten. Och så stod hon bak i disken och såg när den här personen åt hennes spott. Och hon fick väl typ någon sorts kick av att göra det här. Mannen eller kvinnan som åt, eller vem det nu var som åt, kände ju ingenting. För att det är liksom, spott är ju inte så tydligt. Det var ju inte någon snorloska. Så det gjorde hon. Jag vet inte om hon höll på med det mycket. Men just den gången berättade hon för mig i ett mejl hur sjukt. Okej, här kommer en annan restauranghändelse. Och det här är från en kille som jobbade extra på en restaurang i disken. Och han hade sån här hörlurar, stod och chillade. Det var väldigt soft jobb som han beskrev det. Bara så diska lite grann. Men till slut så började han liksom, han började bli sugen och tänkte, varför smakar jag inte lite på maten? Så han började käka. Alltså från matresterna på tallrikarna. Det kom in desserter, det kom in liksom olika maträtter som han stod och liksom käka från. Ja, det här är ju ganska sjukt. Kan ni förstå att han stod där, lyssnade på musik, softade och typ så här käka lite grann, diska lite grann. Ja, varför inte? Åh gud, nästa punkt är så himla pinsam. Det här, det står ingen ålder på hur gammal den här tjejen är. Men den tjejen skulle skicka lite sexiga underklassbilder till sin kille. Och hon hade skickat typ MMS eller någonting via Messenger. Jag kommer inte ihåg vad det stod. I alla fall, hon hade tagit bilderna och skickat iväg dem. Och sen så började hon kolla på telefon för att hon fick liksom inget svar. Och hon fick aldrig något svar från den här avsändaren. För att det var vaktmästaren i deras lägenhetshus som hon hade råkat skicka bilderna till. Alltså tidigare under dagen hade hon smsat vaktmästaren om att det var någonting som skulle fixas hemma. Och hon hade misstagat och skickat de här bilderna till honom. Han svarade aldrig. Men efter att hon hade liksom stött på honom någon vecka senare, så gjorde han pussmun till henne. Han sa ingenting. I smyg gjorde han pussmun. Alltså fattar det obehagligt och så sjukt äckligt. Hennes kille fick tyvärr aldrig de där bilderna. Alltså herregud. Okej, nästa punkt är en 16-årig tjej som hade flyttat hemifrån. Hon var hemma hos sig och hennes pojkvän hade kommit över. De hade druckit lite alkohol, vilket man inte ska göra om man är under 18, helst inte under 20. Men i alla fall, de hade gjort det. Sen hade de gått in i sovrummet och legat med varandra. Några veckor senare började hon må illa och kände liksom att det här känns inte bra. Så hon ringde till sin pojkvän och frågade, under de senaste gångerna har vi använt kondom? Och han bara, ja, förutom jag kommer inte ihåg den gången vi drack. Så då visade sig att han hade glömt att ta på den då, och hon gjorde ett graviditetstest och visade sig att hon var gravid. Hon var med barn och alltså hon fick panik och gjorde abort på en gång, alltså hon var ju 16 år. Och även i mejlet så säger hon det, alltså snälla kan du fråga alla, vad tycker de? Gjorde jag fel? Är jag en barnamördare eller skulle jag ha behållit barnet? Hon har sån grov ångest och känner liksom att varför gjorde jag abort och vad har jag gjort och allting. Kan inte ni kommentera, det är ganska kul att få igång en diskussion. Vad tycker ni? Skulle hon ha behållit barnet eller gjorde hon det rätta? Kommentera det nere i kommentarsfältet. Okej, nästa punkt är en obehaglig punkt faktiskt. Det är en tjej som skriver att hennes farfar brukade ta på henne. Ta på hennes bröst och kön och lägga hennes hand på hans kön. Och det var en väldigt otrevlig situation. Hon mådde väldigt dåligt över det här. Den här tjejen berättade det för sin kompis, som i sin tur berättade för alltså flickans syster. Och det visade sig, det här började i slutet av 2015 och det har nyligen slutat och vi är så 2018. Förstår ni hur många år det har pågått? Det visade sig att den här farfan hade gjort samma sak till hans systrar, till hennes systrar och två andra kusiner i familjen. Så att det hade varit inte bara hon utan det var flera offren i familjen. Alltså förstår ni, så hemskt och så obehagligt och det här är bara ett fett nej. Och gud vad skönt att du kommer ur det här. För så ska ingen behöva behandlas. Alltså är någon där ute av er som känner igen en liknande situation, gå och prata med en vuxen nu på en gång.
Nästa punkt måste typ vara bland de sjukaste punkten jag har hört. Alltså, okej. Det var en pojke och en flicka som lekte med varandra. De var 6 år gamla. Och pojken sa, klä av dig till den här flickan. Och hon gjorde det. Och han gjorde också det. Och han började ta på henne. Det slutade med, i hennes mail beskrev hon liksom ganska så mycket. Men jag behöver inte gå in på allting. Men det slutade med att de hade samlag. Och alltså, nu snackar vi om att det här är 6-åringar. Hon är idag 12 år och hon säger det liksom att hon har så mycket ångest. Men alltså, jag fattar ingenting. Vad kan man ens ha samlag när man är 6 år gammal? Hon beskrev det som att vi hade det och ja, sen efter det så pratade vi aldrig mer om det. Och alltså, det är bara så här, nej, vart är världen på väg? Kan det här ens vara möjligt? Vet du mig, alltså är... fysiskt sett är det möjligt vid 6 års ålder. Det känns liksom va? Ja, riktigt, riktigt obehagligt och riktigt konstigt. Jag hoppas i alla fall att ni tyckte om de här sjuka hemligheterna. Att ni liksom känner er kanske lite mer normala när ni hör vad andra går och bär på för hemligheter. Jag hoppas att ni gillar den videon och glöm inte att tumma upp på den såklart. Och kommentera om ni vill ha fler. Att jag kanske hjälper er, löser era problem eller vad vill ni se framöver på kanalen. Kommentera. Tack för att ni tittade, så ses vi imorgon igen med en ny video. Puss puss. Och nu blinkar batteriet rött så att det är nästan färdig filmat för idag. Eller det är det ju. Så jag säger tack för mig. Hej då.